Okej, vi tar oss tillbaka till Lob Undo. I guess. Högerklicka här ute. Inte här inne. Gotcha. Jag har tänkt på att man inte använder högerklick till någonting annat. Ja, då vet vi. Nu ser jag att den laddar upp här. Och vi har torskat lite sci-stuffs. Vi har ju typ inget... Vi har ju sålt all sci-hype. Ah, ja, det är lugnt. Jag vill in här, vet du. Nej, inte här. Vänta, här. Här har vi varit inne. Här kanske vi kan tracea eller tracka folk. Jag har varit inne här. Nej, det är inte här vi kan göra det. Det är security stationen. Och security stationen är här borta. Vad kollar jag nu? Fram upp till höger. Jag vill bara dubbelkolla att vi kan komma om vi kan komma in här nu. Probably not. Nej. Kolla så, den är ju där. Jag har ingen keycard. Och den här får man inte hacka tydligen. Det är så fruktansvärt irriterande. Kan inte bara få komma in här, vet du? Och jag vet ju att jag kan. Det enda jag behöver göra är att lära mig en... vad heter det? En sån här ful... vad heter det? Alien-grej. Det enda jag behöver så kan jag komma in här. Hur på något vänster öppnar den här dörren? Knappen borde vara där. Så jag vill fortfarande liksom... Den ser inte riktigt ut att flyga dit vi vill att den ska flyga. Finns det något sätt vi kan typ... Vi kan inte träffa... Vi kan träffa... Här, vänta, vi kan inte träffa skärmen, vet jag. Men efter jag hade träffat skärmen... Nej. Där. Nu ska vi alltså träffa där. Och det finns liksom inget... Oh, vänta. Nej. Jag tror inte ens det där är rätt. Jag tror att det där är download area map. Jag blir så irriterad att vi inte kan ta oss in här. Det går ju garanterat, jag måste bara hitta keycardet, men jag vet inte vilket keycard jag letar efter liksom. Och det är säkert en person som vi kommer hitta när vi väl är klara med det här området. Okej, vi behöver en sån där, nämligen en security station. Så vi tar oss ut till... Vad var det vi skulle... För att ta oss tillbaka. Vi ska till Talos One Lobby, tror jag. Var är det? Cargo, där. Ja, ah, den är här framme. Okej. Okay. Vänta. Nu kom André på tantcykeln. Aha. Jag trodde du menade att jag var inne i tankecykeln igen. För att jag höll på att försöka big braina med den här.
Okej, okay, var vill du ta oss för att... Vi drar till Arboretum och ta oss till Crew Quarters då. Där finns det förhoppningsvis en sån här Trace-grej. En medbay. Vi får en medbro här. Jag vet inte varför jag bara kände för att döda honom. Nu kanske jag kan få en medbot-polare. No remainder, remaining robots. Boring. Okej, okay, save. Nu tar vi oss till crew quarters, vilket var här borta. Där var det några djur här nere. Hello. Good to see där! Again, Dr. Yu. Kom tillbaka hit. Diagnosing. Ah, men vad är det vi skulle hitta nu? Vi skulle hitta... Tobias Frost. Och han var i Psychotronics, fast... Tobias Frost. Så, och han är i Life Support. Så nu vill vi egentligen tillbaka till Life Support. Get out of my way. Så, vi tar oss tillbaka till Life Support så har vi allt det här klart. Då kan vi bara dra till Crew Quarters utan att behöva bry oss om att vi... Sorry för att det är så mycket fram och tillbaka. Oh, hörni. Är det imorgon Far Cry? Det är imorgon Far Cry 6 släpps, eller hur? Så det är imorgon Johan börjar köra. Jag såg att folk började köra det redan idag. För att streamer benefits och så vidare. Ja, och Clover, om man är i security station då flippar jag. Är det torsdag Johan kör, så han kör speedruns måndag. Och sen Far Cry 6 på torsdag. Jag vill ju verkligen inte missa, i och för sig jag vill inte missa någon av hans streams, men... Om jag får välja, i och för sig, jag vet inte vilken jag skulle välja om jag fick välja. Jag ska ju nämligen gå på bio någon av dagarna. För att Johan tipsade mig om en film som var så här, den borde du se på bio. Så jag ska dra med min polare till en biograf och kolla på bio. Okej, han är inte inne i security station. Good. Där. 11 meter, va? Jag har ju varit här inne. Jag har missat något. Det är inte sant att jag missat honom. Kolla. Där ligger han, Tobbe Frost. Och tyvärr så kommer han inte ge mig access till det här för att det är en transcribe och det är ingen kod på det där.
you know, I've authorized a full evacuation of Talos 1. I've tried to issue a mayday to Earthside operations, but our external communication systems are malfunctioning. If you're still with us, we're keeping our posts until the last pods are safely away. Marks out. You wanted to speak to me? Yes, I'd like to arrange a time to oversee installation of a special particle injector in the water treatment facility. Hang on. You want me to do what now? I've already confirmed the inlet and outlet fittings are to spec. And just what precisely is this thing supposed to inject into our water supply? I'm not at liberty to say. Uh-huh. Well, then, we have a problem, Tobias. Dr. Kellstrup has already seen and approved. I'm going to need to see a signature from Alex or Morgan or something like that. But... So, until I see ink on a dotted line, you'll just have to keep showing your special injector to Dr. Kellstrup. Jag ska testa en grej. Jag vet att vi inte har testat det här. Tack. Kan jag slå ut? Well shit. Aha. Det är värt ett försök. Jag kommer nog inte titta när jag kör Far Cry till början, det är ett av mina favoriter. Det är ju mina absolut favoritspel, så jag vill inte ha spoils, det förstår jag. Jag kommer dock ihåg, jag tror jag kollade på väldigt mycket av femman innan jag bestämde mig för att köpa det, men det är för att jag hade ju typ aldrig kört ett Far Cry, jag tror jag kört fyran lite, eller trean lite. När femman kom. Och då kollade jag bara lite och bara, åh, det här ser ju fett kul ut, så slutade med att jag 100% av spelet. Men då... Den spoilern jag fick var egentligen bara introduktionen till spelet, så det ska inte överdriva. Eller det är inte samma sak liksom, som att kolla på en hel playthrough. Alltså jag vill bara, är det någon här som liksom, kan jag hitta keycardet någonstans här? Det här är fan, it's gonna haunt me. En hela fredag kväll och helgen tänker jag lira Far Cry, är så taggad. Det låter i och för sig som en superrolig helg. Speciellt om man är taggad. Jag kommer ihåg, när jag var The Last of Us Part 2 när det släpptes. Jag var så fruktansvärt taggad på det. Jag hade ju liksom sett fram emot det sen 2013 typ. Så kom det, så riggade vi upp en liten studio, en liten dator hos min polare. Satt och spelade hemma hos honom och streamade och grejer. Det var asnice. Tyvärr så var spelet inte riktigt vad vi hade hoppats på, men... Det var... Bara det här med typ... Vi sket i midsommar för att det släpptes på midsommar. Och bara satt och spelade Far Cry. Och drack bärs. Eller inte Far Cry, Last of Us. Det var super nice. Jag ser fram emot... Jag önskar att jag kunde se fram emot något sånt. Någonting lika mycket. Just nu. Men det finns ingenting jag egentligen ser fram emot så mycket. Jag är försiktig, men peppad på Dying Light 2. Men det kommer inte först nästa år. Okej. Crew quarters. Ska vi se om vi kan ta oss till... Först ska vi upp här. Prata med den här nissen. Så... Nu kan vi testa den här. Save. Kolla här! Cool. Jag tror inte att min shotgun ger mig damage, men min skiftnyckel hade säkert gjort massa damage. Vad var det jag gjorde? Eller vad var det jag skulle kolla?
Okej, den där ska vi använda på något sätt. Install this. Men vad fan? Vi var ju där. Ska vi fortsätta den här memen nu? Nej, vi tar oss till crew quarters. Save. Alltså jag får vänta på sexan som Far Cry 5. Jag är orimligt taggad, jag hatar att vänta. Men oftast är det ju väntan som gör... Alltså jag förstår vad du menar med att du hatar att vänta, men jag tror också att... Hade du fått sexan direkt efter femman hade du inte känt likadant om sexan, tror jag. Det verkar ju dock som att det blir lite annorlunda mot vad man kanske är van vid. Far Cry-mässigt. Vad är det som låter? Saker gör ljud. Var det något som gick där uppe? Maybe. Diagnosing. Superficial injury. Okej, ah, vi ska till crew cabins. I'll have you feeling better soon. There. Det är en Phantom. Det är som röd. Ouch. Okej. Så vi vill till hit bort. Ring. Vi gör någonting här. Innebär det en? Dammit. Vad är det som är inom parentes? Nu trackar inte vi någon. Ursäkta, kolla. Vi har hittat typ alla. Gregory har vi inte hittat. Blaine har vi inte hittat. Oh god. Kan man bara få läsa data i fred? Snyggt. Okej, så i crew quarters har vi en person som vi inte har hittat. Så vi kan ju likadana leta efter. Okej, de är bredvid varandra. Life support har vi en, verkar det som. Nej, för hon är också i crew quarters. Så hon är från Eel Recycling, men hon är i crew quarters. Och hon är där uppe. Wait a minute. Har vi missat något? Har vi seriöst bara missat någon i en trapp typ? Dammit. Det är hon inne i väggen här. Yellow Tulip Supply Closet. Hur tar vi oss in här? Kan man öppna Supply Closet på något sätt? Här vi är. Nej. Vänta. Det här kanske går. Nej. Det hade varit coolt dock. Okej, så vi har någon brud som vi inte kan... Vi vill hitta ett kort här.
Naturligt. Ingen aning var det kortet kan vara någonstans. Det ligger säkert typ här. Found it, guys. Ni kan sluta leta. Ooh. Oh. Två personer. The escape pods didn't work and we believe it was intentional. Those black shapes are everywhere and everyone we know is dead or something worse. We aren't going to let that happen to us, to our families. We love you, Brandy, Pester and Jenny Gobbinsoff. Lite sorgligt. Kunde gå ut med en bang i alla fall. Satan vad de har sprit här inne. Oh, då hittade vi en två personer som vi inte förväntade oss hitta, tror jag. Okej, nu är vi ändå så... Det verkar som att vi är så nära på att ha hittat all crew. Här, vi har bara Harvey Clausen i crew quarters någonstans. Var det honom vi skulle hitta? Kanske. För nu, det här är crew quarters och då har vi hittat alla om vi hittat honom. I life support, det finns en i power plant som vi inte har hittat. Här finns det en i crew quarters också. Nicole. Psychotronics. Vi har hittat den här bocken till höger, betyder att vi har hittat dem. Arboretum. Ja, oh, det finns en nurse i Arboretum som vi inte har hittat. Lobby, crew quarters har vi hittat alla. Yep. Cargo bay, shuttle bay. Shuttle bay. Hardware labs, shuttle bay. Hardware labs. Hardware labs, guts. Ah, oh, Josh Dalton ska vi hitta sen. Han är ett mission. Sen deep storage har vi hittat alla. Så vi har bara två personer att hitta i, just i det här stället. Det tycker jag att vi gör på momangen. Så vi bara hittar... Sen var det någon från Psychotronics som var här. Hej. Wow. Vad rädd det blev. Sapek 12. Tack för followen. Jag bara, vad är det för jävla demon child som pratar i mina, mina öron? Det var ju jag. När jag var baby. Sorry, jag vill bara dubbelkolla det här. Vem var den första vi hittade? Som, eller det fanns två som var här. För vi har en i crew quarters som vi trackar just nu. Det är Harvey. Var det någon från life support som var här i crew quarters som vi inte hade hittat? Power plant. Där. Nicole. Vi kollar efter Nicole först. Hon är där uppe. Ah, oh, hon är högst upp. Got it. Varför går inte de här igång? Måste jag svinga koden varje gång? Okej, okay, det hände. Don Davis. Sorgligt faktiskt. She was indeed a demon. Men okej. Okay. En technoboy när det... Då behöver vi bara för säkerhets skull tracka den här sista Harvey.
Sen har vi hittat alla på den här våningen. Harvey Clausen, oh, the Navy Lightner. Oh, wait a minute. Lazar, vi kan fortfarande inte komma åt hennes. Eller kan vi? Vi kan. Save. Och inte hon typ Chief Elazar, så hon kanske har någon sorts super... Vad kan vi göra i vårt inventory? Vi vill ju sluta recycla de här, för de ger sånt där. Och då kan vi göra neuromods, vilket är baller. Jag har inte fullt i HP. Eat. Oh, den ger fullt HP. Nice. Jag säger, bara äter dig. Så, nu har vi plats för pistolen. Okej, kan vi hacka oss in här nu? Grejt, om hon har någon sorts så här superfile här. Den var inte så super som jag hade hoppats. Jag tänkte om hon hade någon supernyckel som tar sig in, som kan ta in oss i alla. Synd. E-mails. Jag har tydligen läst alla de här. Jag har hittat alla andra datorer. Skit också. Det hade varit så jävla nice. Vi hade kunnat få en supernyckel. Då hade vi äntligen kunnat ta oss in till. Okej, har vi inte här. Varför typ läcker det här nu? Vänta, har vi tagit oss in överallt? Här har vi inte tagit oss in förut. Mikhaila Ilyushins ställe. Vi kunde inte ta oss in via den här. Nej, det hade varit weird. Just det, det var han som hade en massa samples. Så det här är det enda sättet vi inte har varit inne på, tror jag. Av alla de här crew quarters. Eller crew cabins, rättare sagt. Vänta, har vi... Står att han är här inne. Här inne. I guess. Wait, what? Vad är det där för något nu då? Ett objektiv här inne? Jag trodde det var Harvey som var där inne. Va? Vad skulle vi göra här? Oh! Lightner connectome grejen. Lightner... Lightner där. Retrieve Lightner's connectome. How do I? Oops, det där var inte meningen. Lightner. Dr. Igwe asked me to retrieve a connectome related to the late Lightner, a famed pianist who had brain scanned. Igwe gave me the audio sample of a concerto. Ah, där. Så vi har inventory. Nej, data, audio logs. Full evaluation. Åh, gud.
Här. Ska se, Clover, inventory, jag ska bara...